Jag har ibland hört uttrycket att ha en lutter på sin axel. Framförallt så talar man om det kanske i äldre generationer. Att man har en lutter på sin axel. Och det här var ju ingenting bra. Man tänkte att det satt en gubbe här då och fördömde dig. Och sa hur dålig du är. Eller du måste sköta dig. Och nu bara syndar du. Och liksom du har den här domaren som följer dig. Att ha en lutter på sin axel, det var då rakt inte bra. Men då tänker jag, jag skulle ju älska att ha en Luther på min axel. För Luther, han lyfter ju fram nåden. Det är inte vad du vet om Luther, men Martin Luther levde för 500 år sedan. Han levde i en tid då till och med kyrkan predikade att för att få ta emot kärleken från Gud så måste du leva rätt och göra rätt. Och Martin Luther, han upptäckte det, för han läste i Bibeln och sen fann, nej men det är vad Jesus har gjort för mig. Han har gjort allting för mig och det räcker. Jesu nåd från korset räcker för mig för att ta emot frälsning, evigt liv och få bli ett barn till Gud. Och han levde i en tid där de hade inte Bibeln på sitt eget språk. De hade Bibeln på latin, men vem kan latin? Ingen då heller liksom. Och han översatte Bibeln till tyska och så att Bibeln började komma på andra språk så att man själv kunde förstå Guds ord. Och han predikade, nåden räcker. Jesu kärlek och vad han har gjort på korset räcker för dig. Du behöver inte hålla på att kämpa och vara fördömd. Du är inte fördömd, du är älskad. Och all dom tog Jesus på sig. Hör du hur fantastiskt det här låter? Jag skulle älska att ha en Luther på min axel. Jag vet inte vad du säger, men jag vet. Och på grund av vad Luther upptäckte så får vi i svenskar höra det idag. Vi får stå på den sanningen. Att Jesus lever. Att han har dött för dig. Att han står i våran sida. Att Jesus, han är inte våran domare. Han är vår försvarare. Han tog vårt straff. Och han flyttar in i ditt, mitt och mitt liv. Och lever med sin fulla härlighet, kärlek och kraft. Att samma kraft som väckte upp Jesus från de döda, som frälste hela världen, bor i dig. Jag vill ha en Luther på min axel. Gud välsigne dig.